Sigur 305, Mathe 2B SC, Wuchs, og sen Mathe 2A 2405. Grafen visar en integralsfunktion f. Vi har maximipunkt där. Har grafen en maximi eller minimipunkt? Och ni som ni ser, vi har en maximipunkt där. Där är punkten. Bestäm f2 och f4, alltså när x är 2 betyder det. Så f av 2, vi skriver här b nu då. B, f av 2, när x är 2, alltså f av 2, x är 2. 1, 2, så ser ni att 1, 2, 3, den punkten. Så det ska vara 3. Och f4, 1, 2, 3, 4, då är det 0. Nej, 1. 2, 3, 4. Och det är också 3. De är lika. När x är 2 och x är 4, det får de samma y-värde. Bestäm funktionens största värde. Nu kommer den här. När vi pratar man om största värde, pratar man om y-värde. Så skriver jag c här nu då. Y är lika med. Eller f av x är lika med. Det är exakt samma. Alltså f av x är lika med eller y är lika med. Det är exakt samma. Den y-värde på den här högsta punkten är 1, 2, 3, 4. Den här punkten är 1, 2, 3. Det är 3 och 4. Så det y-värde på den är det största värde. Det är 4. Och sen det. Tar vi en annan penna. Det är bestämt funktionens nollställe. Så vi har två nollställe där. Så x och b. Ska ni titta på den. Korsar x-axeln. Så x. Första x som ni ser är 1. Och sen den andra x som ni ser. Andra nollställe som ni ser är 1, 2, 3, 4, 5 ska det vara. Så. Och sen e. Bestäm funktionens symmetrilinje. Och symmetrilinje hela tiden hittar vi i den högsta eller minsta punkten. Det är x-värde på den. Här är det x-värde på den här punkten. Då symmetrilinje går genom x är lika med 3.